Den. Jag vet inte vilka jag ska ta. Finns ju inga roliga. Vad gör du? Så märkte du inte att jag avslänger va? Vad gör du? Vad gör du? Vad är det du gör med munnen? Vad är det här? Värdelöst. Den här skitkamera. Vad är det verkligen han? Kolla mitt huvud! Såg du när du finns tillbaka? Kolla mitt huvud. Såg du eller? Nej. Såg du inte? Nej. Och så håller du still där så kommer du vrida tillbaka sen hela vägen. Så kommer du hamna där det är perfekt typ. Mm.